Alla växer som människor. Man ska uppnå känslan av att man är lite tuffare än man tror. Att man klarar lite mer än vad man kanske trodde från början. Det är inte bara det fysiska, även det psykiska. Alla små muskler, din balans, din koordination utvecklas på ett helt annat sätt än om man kanske bara går på ett gym. Har man lite svårt att komma igång med träning så är kampsport ett perfekt sport. Folk tycker det är så kul så de tänker inte på att de tränar. Att alla är så vänliga och öppna och gästvänliga här. För det är precis en sån vibe som vi har eftersträvat här på klubben. Alla sliter hårt. Alla växer som människor. Kampsport ger lugn. Du bygger självförtroende samt respekt och ödmjukhet.